Hej på er! Niklas här på Rackspecialisten. Vi befinner oss i Vapspångas jättefina hall där vi idag har fått äran att provspela Sidespins nya racket här. Det är 8 nya spännande modeller som har fått äran att provspela. Hoppas verkligen att det kommer finna det här intressant. Häng med! Sidespin är en väldigt spännande paddelmärke som ursprungligen kommer från Argentina. Det är ett paddelmärke som funnits med väldigt länge och faktiskt skapades 1994 i Argentina. Det är också ett märke som många av de ledande spelarna idag på World Padel Tour faktiskt har spelat med tidigare i sin karriär och för vissa kanske varit det första märket som man började spela med. Där har vi bland annat Miguel Lamperti, vi har Pablo Lima och så har vi även Bela som tidigare då har spelat med Sidespin som sitt givna racketval. Så det är väldigt kul att få provspela de här racketterna idag. Vi har 8 modeller med oss där jag tänkte gå igenom lite då från de lite kanske enklare racketterna och sen jobba oss upp till de lite mer toppmodellerna. Men när vi börjar att kika på Sidespin Luna så det är ett paddelracket som kommer med en rund utformning. Man jobbar med medelbalans på racket och en vikt på 350-375 gram. Kikar vi lite på det uppbyggt så är det ett lite enklare typ av racket. Man jobbar då med glasfiber både i själva ramen och även glasfiber i slagytan. Kikar på kärnan inuti så jobbar man med soft Eva foam, så även där är lite mjukare typ av kärna inuti. Något som är lite speciellt att nämna kanske är att man dock har sandpapper i själva slagytan på den här, sandpappersstruktur, som då är lite mer känt på kanske lite dyrare racketval, men har de också lagt in det på deras lite enklare racket Luna helt enkelt då. Lite hur det här racket beter sig på banan. Ja, men det är ett racket som verkligen vänder sig till dig som är lite mer ny på paddel. Som har ett väldigt förlåtande paddelracket. Just med den runda utformningen får en stor sweet spot. Och med det här glasfiber då som är ett mjukare material tillsammans med den mjukare kärnan. Så blir det väldigt, väldigt skonsamt. Både mot armen och då ytterligare utöka sweet spoten i racket. Medelbalansen där gör ju då att du får en ganska skön kombination av egentligen både kontroll och fart. Men jag skulle väl säga att det kanske är lite mer kontrollen som är den största fördelen med Luna. Så ett klockrent racket för dig som söker kanske lite mer kontroll och framförallt är lite nyare på paddel och då vill ha ett väldigt skonsamt och lättspelat racket för att komma igång med paddel. Kikar vi på nästa modell så har vi då Sidespin Vamos, lite roligt namn tycker jag på racket. Även här då, fin, clean design tycker jag. Skillnaden lite på den här då jämfört med Luna är att den är lite mer påkostad. Här jobbar man istället med kolfiber i ramen, 100% kolfiber, just för att göra den lite mer slitstark. Och tycker också att den känns lite mer solid i sin helhet, racket blir lite mer stabilare i hela uppbyggnaden. Detta kan också göra med att man även här då har lagt upp en liten brygga i själva rackethalsen som även då är till för att stärka och göra den mer solid. Kollar vi lite övrigt så är det samma vikt och samma spes på den med den runda utformningen, medelbalansen och 350-375 gram. Lite hur den här skiljer sig på banan då. Men samma sak här tycker jag, för dig som är lite mer ute efter kontroll än fart i ditt spel. Som vill ha ett racket som också är väldigt förlåtande. Men här tycker jag att för mig som spelar lite mer paddel så känner jag mig lite mer i det här racket. Fortfarande lite för mjukt för mig som spelar väldigt mycket. Men den känns lite mer påkostad. Jag tycker jag får en lite mer solid träffkänsla och svarar lite mer distinkt. Men helt klart ett racket som funkar klockrent för dig som är helt nybörjare. Även för dig som är motionärspelare som då vill ha det lite mer påkostade ramen men som trivs med lite mjukare och skönare träffkänsla i sin helhet. Kanske vill vara lite extra ställ mot din arm helt enkelt då. Men väldigt trevligt racket som har en väldigt bred range av målgruppsspelare. Kollar vi vidare så har vi ett väldigt läckert och speciell färg tycker jag personligen. Det är då Sidespin Reina. Det här är ett paddelracket som är lite annorlunda. Här jobbar vi istället med en droppform på racket. Så sweet spoten ligger då lite högre upp. Vi har en vikt, samma där, 350-375 gram. Och så har vi en balans även här då som är medel. Kikar vi lite på det här uppbyggt, hur det skiljer sig. Jo men här har vi 100% kolfiber i ramen. Men här har man också lagt in då 3K kolfiber i slagytan. Så det här blir lite mer påkostat och lite styvare i slagytan. Man har styrt upp det lite mer. Kollar vi på kärnan inuti så är även här då den här lite mjukare Eva Soft-kärnan inuti. Man har dock valt att lägga med en liten annan färg, med Black Eva-färg då. Värt att nämna utöver det är att utöver att den har den här sandpapperytan som båda de här tidigare racketterna hade, så har man också någonting som de själva kallar för 3D Technology. Som är, vad ska man säga, det är som små 3D-prints på Sidespin-loggan som sitter väldigt läckert. Hoppas vi får med det på någon närbild här i videon, men det ser väldigt, väldigt snyggt ut. Och ska också då göra att du får lite mer grepp om bollen och får lite extra spin då.
Men kikar vi lite på den här BTC-banan jämfört med de andra. Det här är ett racket som jag tycker bidrar till lite mer fart och tryck i ditt spel. Om man kollar i bakplan så tycker jag fortfarande att det har ganska fin precision, ganska bra känsla. Racket kommer att ge lite mer fart tycker jag utifrån det, kanske på grund av den här droppformen då. Om det är så att du tar det väldigt lugnt i svingen och inte slår på sådär jättehårt så kommer du faktiskt inte få lika mycket fart just när den är lite styvare. Så för dig som är helt nybörjare och verkligen vill ha mycket respons utifrån racket och hjälp så kommer det här bli lite tuffare. Du får jobba lite mer själv för att slå igenom. Men om du väl gör det då så blir det lite mer distinkt och lite mer power utifrån det. Men helt okej kontroll i bakplan tycker jag. Kändes ganska lätt att manövrera runt med sin medelbalans. Har väl inte det var inte något favorit i bakplan men inte heller något som jag hade svårt att jobba med utan ganska medel där bak helt enkelt. Kolla däremot om man går fram lite i banan och ska trycka på bollen, styra spel lite mer själv så har du helt klart en större fördel med det här racket jämfört med de andra två. Droppformen då tillsammans med den här lite styvare slagytan gör att du trycker på lite mer så kommer du få ut mer utväxling från racket i form av fart och kraft. Jag tycker med den lite mjukare kärnan inuti så är faktiskt det här ett racket som jag tycker att även du som är nybörjare på paddel, vanlig motionärspelare som vill testa på de här lite styvare med kolfiber i men som fortfarande vill ha ett förlåtande racket så tycker jag absolut att det här funkar. Vill du ha lite styvare val och spela väldigt mycket så tycker jag att den är lite för mjuk. Så att nybörjare som vill ställa lite krav på dig själv eller motionärspelare som vill ha ett ganska allround-racket skulle jag säga kan absolut kika på Reina. Kollar vi vidare. Så har vi då egentligen, de har 2 stycken olika serier som är deras absoluta toppsegment där de jobbar med silver och golden. Vi börjar då kika på silver som är något enklare uppbyggt. Det här är ett racket som kommer med en droppform på racket. Man jobbar även här med medelbalans och en vikt på 350-375 gram. Uppbyggnaden på racket är lite speciellt. För det första så har man kolfiber i själva ramen men man har också valt att lägga in som en metallplatta som går längs med hela ramen. Som ska göra då framförallt att stärka upp hållbarheten i racket. Så om det är mot väggar eller liknande så ska den vara väldigt slitstark. Enligt Sidespin själva också ska den göra racket ännu lite mer solid. Men framförallt för hållbarheten. Kollar vi på slagytan här så jobbar man likt Reina med en 3K kolfiber i slagytan. Så kolfiber men inte allt för styvt. Däremot kärnan inuti i racket så jobbar man med Black Eva Medium istället. Så en lite styvare typ av kärna i den här racketen. Man har också valt att göra en ännu lite mer påkostad brygga just för den här stabiliteten i racket i sin helhet då. Såklart sandpapper på den här också. Men lite om hur den här känns på banan då. Det här var ett racket som jag kanske känner mig lite mer bekväm i som spelar lite mer paddel. Jag tycker här med den lite hårdare kärnan inuti i kombination med den här 3K kolfiber så tycker jag att den svarade lite mer exakt så som jag ville. Då jag tryckte på lite mer ordentligt i mina slag så tycker jag att jag fick bättre utväxling, mer fart och kraft. Självklart så blir det lite påverkat då att kommer du fel så kommer du känna av att det blir lite mer svårspelat. Men jag tycker fortfarande att medelkärnan och det här 3K kolfiber som inte är allt för styvt så skulle jag inte säga att det här är ett jättesvårspelat racket. Utan det är ett racket som även här då verkligen vänder sig till dig som gillar kombinationen av både spela lite defensivt ibland men som även är den som kommer fram och försöker avgöra. Så kommer du ha lite fördel i båda delarna. Kanske inte i valet för dig som vet mer att du är den defensiva eller den offensiva spelaren utan lite mer för dig som vill ha en liten skön kombination av ett racket som erbjuder bra på båda sätten så att säga. Men ett racket som jag rekommenderar till kanske inte en helt nybörjarspelaren utan lite mer för dig som är en motionärspelare, duktig motionärspelare som jag tänkte vill ha ett allround-racket i väldigt lyxig förpackning. Jag tycker det är väldigt stiligt och klidrent just med den svarta och bara lite silverdetaljer. Så väldigt cleant och väldigt bra för den nordiska marknaden. Kollar vi på nästa så har vi då Sidespin Silver Control. Det här är paddelracket som är väldigt likt om vi kollar på uppbyggnaden av själva racket. Ska vi istället säga vad som skiljer den här och vanliga silver. Skillnaden här är att vi istället jobbar som man kan se med en rund utformning. Så då går vi igen ner med sweetspoten till mitten av racket. Och vi har även här en medelbalans på det här racket. Så att största skillnaden är att den här är rund medan vi kollar på vanliga silver så är den droppformad. Lite vad skillnaden blir där då. Jag tycker faktiskt att det var en ganska stor skillnad i hur de kändes i spelet.
Med det här racket så fick jag betydligt lättare att om jag höll på att komma lite fel till en boll och snabbt behövde rädda till det, så tycker jag att jag kände av att det var en lite större sweet spot med den här runda utformningen. Jag gillade också på något sätt precisionen och känslan i till exempel lobbar. Även om jag slog i ganska ordentligt i en lobb så tycker jag att jag fick precisionen och fick bollen dit jag ville. Även lite luriga droppslag och liknande då jag ska hitta touchen, så tycker jag det är väldigt, väldigt fin precision och kontroll med racket. Så väldigt stor fördel i bakplan, i det lite mer luriga spelet om man säger så. Däremot du kommer fram på nät och ska trycka på lite mer, ja men såklart du har fortfarande bra precision, kan lurigt styra bort din motståndare. Men om du till exempel ska gå för en maxad smash eller trycka på med lite mer tung och djup volley, så hade jag lite svårt att utvinna maximalt med fart ur det här racket. Då tycker jag att den vanliga silver svarade mycket bättre. Så kort sagt, ett racket för dig som kanske är då lite mer fokuserad på kontrollprecision, lite mer defensiv, eller som då hellre är den som lägger lite luriga stoppbollar, vinklade slag, än att kanske vinna på att trycka ut det med kraft. Vänder sig även här då till en motionärspelare eller lite mer avancerad spelare som söker ett framförallt kontrollracket som då namnet antyder. Även här väldigt cleant, där man även har lagt in en liten blå tredje färg i racket också som jag tycker poppar lite snyggt i racket. Kollar vi på nästa så har vi då Silver Pro. Silver Pro är då varianten som ska vara lite mer fart- och kraftpaketet i den här serien. Det är också det som Ayats spelar med på World Padel Tour. Så väldigt cleant och trevligt racket. Vet inte om han är framme i World Padel Tour kommer jag på nu, men han spelar i alla fall och är med och kvalar för det löpande. Så en väldigt duktig spelare som har valt just det här racket att spela med. Kikar lite på uppbyggnaden på det här racket, så jobbar vi även här då samma typ av uppbyggnad med 3K. Man jobbar med den här kolfiber i ramen, med en förstärkning av metallen i ramen. Black Eva medium, kärnan inuti och så 3K slagytan i själva slagytan. Det som skiljer här är att vi istället har en diamantform på racket och vi har också en balans på racket som ligger lite högre upp, så vi har en hög balans på den här modellen. Vi har också en liten annorlunda typ av hals på just den här modellen om man jämför, som då enligt Sizepin själva ska göra att den går lite snabbare genom luften och är lite mer mot attackhållet och ska kunna ge den lite mer fart. Men om vi kollar lite på det här racket beter sig i banan, så är det ett racket som jag verkligen kände att det blev lite mer straffad då jag var längre bak. Jag sa tidigare att jag tyckte att kontrollvarianten var bättre i defensiven. Det här är väl kanske den som får sämst betyg om man ser till det defensiva spelet där det snabbt ska komma rätt. Självklart, många diamantformade är så, men jag tyckte verkligen att det kändes med det här. Det var ganska tufft och jag fick jobba ganska mycket själv, se till att verkligen göra fotarbetet ordentligt för att komma rätt i träffen och få bollen dit jag ville. Slarvar man lite, ja, men blev det lite stummare känsla du fick inte riktigt precisionen som du ville ha. Så det kräver ganska mycket av sin spelare, framförallt i det defensiva spelet. Däremot när man väl kommer fram i banan, ja men det är klart att det är här den har sina bästa kvaliteter. Du fick väldigt bra utväxling då du väl trycker på, då balansen ligger lite högre upp, diamantformen, så tycker jag att den svarade jättefint. Kände själv att jag hade några slag där jag absolut kom ut lättare från buren med den här modellen jämfört med de andra. Så att mer ett val för dig då, som är en offensiva spelaren som gärna vinner på att trycka ut motståndare och avgöra poängen, än att ha sina starka fördelar i det defensiva spelet. Men jättetrevligt, också är snyggt med en liten poppad röd färg i designen. Kika vidare så kommer vi till Golden-serien. Golden är då ett racket som, om vi börjar med just den här modellen som bara heter Golden, så är det nog en droppformat racket. Kommer den där som alla andra på en vikt 350-375 gram. Man jobbar med en balans som är even. Lite om uppbyggnaden på racket så har vi kolfiber i ramen. Vi jobbar med samma här Black Eva medium, kärnan inuti. Men stora skillnaden är att man har lagt på 12K kolfiber i slagytan istället. Alltså 12 000 kolfibertrådar per kvadratcentimeter. Det är väldigt tätt typ av kolfiber, vilket gör att den blir ytterligare styv i själva slagytan. Kikar vi lite på den här, ja just det, glömde nämna. De jobbar också med lite annorlunda typ av hål på den här, så kallat waved technology. Som då ska vara att de har en lite annan placering på hålen, vilket ska göra att den ska vara lite starkare just i det stället där du träffar bollen, ska den vara lite mer solid och då ska göra att den blir ytterligare lite mer styv helt enkelt. Men kolla lite på den här BTC-banan. Ja, men det är ett droppformat racket med medelbalans som jag absolut skulle säga är ganska allround i sin helhet. Jag märker dock ganska tydligt, till och med jämfört med silver, att vi här går upp i styvhet. Med det sagt så ganska svårt i det defensiva spelet om det kommer fel. Jag tycker dock att kärnan inuti inte känns allt för stum, så att det är helt okej så länge du inte kommer väldigt fel i träffen, så kommer du känna att det känns
okej, men inte klockrent. Jag hade gärna velat ta en rund utformning på den här för att kunna verkligen hurra den i det defensiva spelet. Men jag tycker svaret är helt okej. Framförallt så var det skönt att du stod på bakom, skulle försöka trycka på lite, ta det fram, om man ser det här framåt nätet så kände jag att du fick väldigt bra svar ifrån det. Däremot då, som sagt, då du kommer fel i en väldigt snabb boll och träffar lite längre ut mot ramen, ja, men då blev jag ganska hårt straffad. Kollar vi lite, man kommer in i banan, ska trycka på framåt nät, trycka på, så gillade jag både då den här lite känslan i lite mer luriga bollar där man ligger någon stoppboll och lite vinklat spel, och jag tycker faktiskt också att den svarade väldigt bra då jag väl tryckte på i offensiven. Så för att summera det erbjuder jag trakt som kanske är lite mer åt offensiva hållet, men jag tycker att den är okej även i bakplan och defensiven då. Totalt sett med den här så kanske du ska vara en duktig motionär, i alla fall har spelat en hel del paddel, eller om det är en motionärspelare som bara vill utmana dig själv, alternativt en tävlingsspelare då som vet mer att du gillar de här lite styvare rakterna som såklart belönar dig ännu mer då du väl kommer rätt i själva sweet spoten. Även här väldigt läckert med svart och bara lite gulddetaljer på. Jag har kommit till sista racket av de vi har provspelat här idag, och då har vi Golden Pro. Golden Pro är då, ja, lite om man tänker på Silver Pro där kan man kanske förstå, men den här kommer då också med en diamantform. Man jobbar med en hög balans, balansen högre upp, och så har man då kolfiberramen, man jobbar med Black Eva medium soft, och sen så har du då 12K kolfibret här i slagytan, så är den väldigt styv. Så egentligen skillnaden på Golden kontra Silver-serien, att här jobbar man med 12K, medan i Silver så jobbar man med 3K i slagytan. Men lite vad det här racket är då? Jo, men det är absolut ett lite mer fartkanon, fartvapen som vänder sig som verkligen gillar att styra spelet och avgöra poängen. Just då du har lite styvare slagytan så blir man ju faktiskt ännu hårdare straffad i det defensiva spelet. Jag tycker så länge man ger lite tid så går det att hitta precision i lobbar och liknande. Och du kan absolut hantera om det är en lite bättre typ av spelare. Självklart dock, kommer du fel, vilket man ibland gör, så känner vi av den här lite stummare känslan i racket. Men som sagt var, lite mer avancerat och utmaning för i det defensiva spelet. Men kommer fram på banan och framförallt då som i diamantformad racket och träffar lite högre upp och går på för max i en smash, så känner jag att det var väldigt, väldigt fin utväxling. För mig som har spelat lite mer paddel så är det här det rack som absolut gav mest kraft utav alla de här modellerna som vi provspelar här idag. Är du lite mer nybörjare kanske upplever en lite för styv och inte riktigt lyckas utvinna den svinghastigheten som krävs för att få ut fart ifrån den. Så med det sagt, ett rack som vänder sig till dig som är lite mer avancerad motionär, kanske en som tävlar lite då och då, eller någon som bara vill utmana dig själv lite och vet mer att du är den offensiva pjäsen, kanske backhandspelaren som gillar att styra och avgöra poängen. Jättetrevligt racket också, även här med den här läckra svarta och lite gulliga touchen på färg på racket. Men det var de 8 raktar vi testade här idag. Jättetrevliga raktar, och jag tycker verkligen att ni som inte har haft koll på Sightspin tidigare och inte testat på dem, ger ett försök. För jag tycker verkligen att det känns som väldigt bra kvalitet, skön träffkänsla i racketerna och dessutom en väldigt, väldigt läcker design på dem. Hoppas att ni tyckte det här playtestet var intressant. Jag tackar så mycket för mig.